Tack så mycket för nu, Elisabeth Marmorstein. Vi ska få in två stycken debattörer här i studion. Elisabeth Marmorstein kommer tillbaka till oss lite senare. Men först, innan debattörerna kommer in här i studion, så ska vi titta på hur det gick till när Ulf Kristersson valdes till ny statsminister. Klart för röstning. Ja för att godkänna förslaget. Nej för att förkasta förslaget. Är omröstningen avslutad? Svaret är omröstningen avslutad? Svaret är ja. Omröstningen har utfallit med 176 ja-röster och 173 nej-röster. Jaha, välkomna hit. Som jag misstänker att ni kan förstå så känns det stort. Jag är tacksam. Jag är glad över förtroendet som jag har fått av riksdagen. Jag är också påtagligt ödmjuk inför uppgifterna som ligger framför oss. Vi sökte mandat i valrörelsen för förändring, för att förändring var nödvändigt och nu är förändring möjlig. Vi inser vidden av uppgiften. Det är mycket jobb som ligger framför oss. Det är en stor uppgift. Det kommer ta tid. Det kommer vara svårt. Men det kommer vara möjligt. Och det är med den inställning som jag nu går tillbaka till kontoret, skriver färdigt regeringsförklaringen inför morgondagen och finslipar på det allra sista inför statsrådsutnämningarna. Så ser min dag ut ungefär. Jag tror jag stannar där och säger mer imorgon. Ja. Mm. Då får vi lyssna på vad Ulf Kristersson säger imorgon när han läser upp sin regeringsförklaring som han inte riktigt var färdig med, verkade det som där. Vi kommer även få veta vilka som blir de framtida ministrarna. Här i studion nu så har jag fått två gäster med mig. Vi ska kommentera och analysera och debattera lite av det här avtalet som nu finns på plats och lite annat också. Alice Teodorescu Måwe, mångårig publicist och borgerlig debattör. Just nu arbetar du för friskolekoncernen Academedia. Välkommen hit. Och Anders Lindberg, politisk chefredaktör på Aftonbladet. Okay. Först bara en sån där sportfråga. Alice Teodorescu Måwe, hur reagerade du på när du såg de här applåderna och Ulf Kristersson som ny statsminister? Nej, men jag blev väldigt glad. Det här är ju en regering som jag har förespråkat under många, många år. Inte minst i min roll på GP. Så att för mig personligen så känns det väldigt roligt. Och jag har ju också jobbat med Ulf Kristersson och jag är positiv till helheten. Mm. Vi ska återkomma till det alldeles strax. Anders Lindberg, vad säger du? Jag ser att min mick ramlade av. Ja, det är bra om vi sätter fast den. Tydligt tecken i tiden här. Nej, men lite är det så att jag har ju fått som jag vill. Får jag bara säga en sak? Den där ska sitta lite högre upp så att vi får ordentligt bra ljud. Sådär, så underbart. Nej, men jag har ju fått som jag har velat i regeringsfrågan i 8 år nu. Med socialdemokratisk ledd regering. Och nu får Alice som hon har velat. Så någon form av rättvisa finns det väl i det. Men det är klart att jag inte är särskilt glad. Jag hade ju velat se Magdalena Andersson som statsminister. Och jag hade ju också hoppats att Sverige faktiskt skulle välja sin första kvinnliga statsminister. Nu har vi ju haft då Magdalena Andersson i 10 månader blev det väl till slut med den här övergångsregeringen. Men vi har fortfarande inte valt en kvinna till statsminister i Sverige. Nej. Det var Magdalena Andersson. Nu ska vi fokusera lite på Ulf Kristersson som ny statsminister. Och före vi pratar lite mer om det så ska vi titta på några historiska klipp. Ulf Kristersson, vem är han egentligen? Vi tittar in och kollar på det här. Nej, nu pratar de om helt fel saker. Moderatflaggan vajar utanför arbetarrörelsens högborg i Borås. Här har Moderata ungdomsförbundet sin stämma och idag valdes Ulf Kristersson till ny ordförande.
känns det att bo i en lägenhet som var vikt för svårt sjuka hemlösa? Nej, nu pratar du om helt fel saker. Jag tänker den här frågan är med domstolsprövning så jag tänker inte kommentera. Olika glimtar från Ulf Kristerssons karriär som politiker där. Men jag börjar med dig, Alice Teodorescu-Måwe, för du nämnde där precis innan att du har jobbat ganska nära Ulf Kristersson under en period. Hur skulle du beskriva honom? Jag skulle beskriva honom som något så ovanligt som en idépolitiker. En person som både är beläst och som kan ideologi och som kan sätta ideologi i ett sammanhang. Och jag hade ju uppdraget att vara huvudsekreterare i det programmet. Och Moderaternas, precis. Och jag tänker att just den här kombinationen av förståelse för den tid vi lever i, de sakpolitiska frågorna, men också att vara förankrad ideologiskt, gör att man i ett läge där det är en helt ny, oprövad regeringskonstellation, där man har lyft in Sverigedemokraterna på ett sätt som man inte har gjort tidigare i svensk historia. Det borgar väldigt väl för just nu när det är en partiledare som kan ideologi, att man kommer att kunna navigera rätt i det. Jag menar att just kopplingen till idépolitiken gör att jag inte är särskilt orolig för att man kommer gå över tänkbara gränser för att få behålla makten. Jag upplever Ulf Kristersson som en person med mycket hög integritet och en person som kommer skickligt att navigera i det här, och dessutom en person, det kanske låter förmätet att säga, men som har haft en god förmåga att omge sig med personer som också vågar vara kritiska. Mm. När jag lyftes in så hade jag ju på GPs ledarsida under många år varit kritisk mot den linje som Moderaterna hade drivit. Och det tycker jag är ett tecken på att man vågar ompröva och att man vågar omge sig med människor som inte tycker som en själv. Och det var ju någonting som Reinfeldt till exempel var väldigt begränsad i. Det där delar han med Ulf Kristersson. Anders Lindberg... Nej, han delar inte det. Han delar inte Nej, det. Nej, han vågar helt... omge sig med personer som ifrågasätter. Och det menar jag är en styrka i hans ledarskap som inte fanns hos Reinfeldt. Vad bra att du klargjorde det. Anders Lindberg, vad har du för bild av Ulf Kristersson? Jag känner ju inte honom på det sättet som Alice gör, men jag, min bild är väl att det är en politiker som historiskt har haft väldigt svårt att få saker ur händerna. Det är en återkommande kritik från Strängnäs till Stockholms stadshus till när han var socialförsäkringsminister till nu när han är partiledare, att det tog över en månad att bilda den här regeringen. Och det är sånt där drag som på något sätt återkommer hela tiden i kritik från partikamrater, att han har liksom massa idéer och han pratar väldigt mycket. Men det händer inte så mycket. Så det är väl en sån bild jag har. En annan bild jag har, den är att tittar vi på det här faktiska programmet som man har tagit fram nu. Nu vet vi inte vad som står i regeringsförklaringen. Men vi ser att SD har fått igenom i stort sett allting. Jag kan nog inte peka på någonting SD har drivit som inte de har fått igenom. Och det tyder ju på att han också har insett hur många mandat han har. SD är det största partiet i den här regeringskonstellationen. Och jag skulle säga att det vi ser det är en sverigedemokratisk regering, fast utan statsråd från Sverigedemokraterna. Mm. Anders Lindberg, nu lyfter du över det här på nästa punkt i vårt program här med er överenskommelsen, alltså Tidöavtalet som man har kommit överens om. Ja, Alice Teodorescu-Måwe, du får svara på det här. Ja, jag delar ju inte alls den uppfattningen, och det är ju ett narrativ som givetvis Sverigedemokraterna gärna vill sätta. Tittar man på traditionell borgerlig moderat politik under en längre period och inte bara kring Reinfeldt-åren, så ser man ju att det är en väldigt tydligt präglad liberal-konservativ agenda som Tidöavtalet vilar på. Och har du några exempel? Nej, men de vallöften som Moderaterna har gått i val på, de är ju de som också finns i Tidöavtalet. Och när du säger att Sverigedemokraterna inte har fått vika, nej, de kanske inte har fått vika
i sak, men de hade ju velat gå mycket, mycket längre i många frågor. Och det är det jag menar, att det är lite svårt här att veta vad som är vad, därför att om man ska vara helt krass så fanns det ju historiskt många likheter, inte minst på migrationsområdet, mellan S och M. Tittar vi på Lucia-beslutet, alltså vi går tillbaka till 90-talet och dessförinnan Palmes retorik många, i många tal och så är det ju snarare så att det kanske är Sverigedemokraterna som har kopierat den traditionella höger-vänster-politiken på migrationsområdet i ett läge där varken Socialdemokraterna eller Moderaterna pratade särskilt mycket som de brukade göra. Och därmed så låter det idag som att det är Moderaterna som ger vika för Sverigedemokraterna. Jag menar att det inte är så. Och jag menar att Moderaterna har fått otroligt stor utdelning. De har fått statsministerposten, de kommer att få de tunga statsrådsposterna och de har fått genomslag för den politik de gick till val på. Så att ja, Sverigedemokraterna har fått mandat för det mandat de fick av väljarna, men det är en moderat framgång till syvende och sist. Alltså, saken om man tittar på det, jag tror det var Leif G.W. Persson som sa att den här rättspolitiken är en konkursansökan för liksom, rättsstaten. Och det är klart att nej, det är inte så att det har varit moderat politik. Då hade Sverige inte sett ut som Sverige gör. Det här är ett konservativt systemskifte, det är ett nationalistiskt systemskifte på en nivå som vi inte har sett i Sverige förut. Nu vet inte jag hur mycket av det här som blir allvar. Vad är problemet för rättsväsendet då, menar du? Ja, rättssäkerheten. Om vi tar visitationszoner som är något som Moderaterna sen har anpassat sig till, eller om vi tar anonyma vittnen som Moderaterna sen har anpassat sig till. Där har ju Liberalerna till exempel ett annat beslut, där de struntat i sitt landsmöte. Så är det ju naturligtvis ganska allvarliga konsekvenser för rättssäkerheten. Om du kan visitera människor bara för att de råkar bo i ett visst område, så är det klart att det är något annat än om du behöver en misstanke. Så det, jag skulle säga, det är extremt svepande förändringar som nu sker. Och jag tror också att man begår ett misstag om man tror att de här förändringarna bara kommer att kopplas till vissa grupper, som migrationspolitiken till exempel. Då har man då pratat historiskt om att man ska hjälpa människor på plats. Man har pratat historiskt om att man ska hjälpa kvotflyktingar, för de är riktiga flyktingar. Här drar man ner på kvotflyktingar till nästan ingenting, och man drar ner på biståndet. Så det är klart att här ser vi ett ganska dramatiskt skifte. Från att Sverige har ändå haft en bild i omvärlden av en humanitär stormakt, har vi kallat oss ibland, till att vi är absoluta motsatsen. Och det är klart att det kommer ju att synas de kommande åren. Jag tycker att man ska komma ihåg att skälet till varför de här åtgärderna behöver vidtas är för att Sverige har misslyckats med integrationen och att segregationen idag får konsekvenser för väldigt många andra politikområden. Och jag kan personligen tycka att det är tragiskt och sorgligt att vi har kommit till en punkt där vi behöver sänka antalet kvotflyktingar. Jag hade föredragit att vi hade fokuserat på just kvotflyktingar. Nu kan vi inte det eftersom vi har misskött den här politiken under så många år, och det är både höger- och vänsterregeringar som är skyldiga till det. Så att jag ser det här som ett paradigmskifte. Rättssäkerheten kommer bestå, den kommer också stärkas i vissa delar. Men vi gör en annan avvägning idag av den enkla anledningen att samhället ser ut på ett annat sätt idag. Och det stora flertalet människor kommer att få det tryggare. Det är det som är hela syftet med det här. Trygghet, frihet hänger ihop. Och just nu så är det många delar i Sverige och många människor i Sverige som har flytt hit som ser sin trygghet bli berövad, därför att politik inte har klarat av att skydda just dem. Och därför behöver vi under en tid kanske vidta den här sortens åtgärder för att säkerställa att tryggheten gäller för alla människor i Sverige. Men jag håller med, i grunden är det otroligt sorgligt att de här åtgärderna ens behövs. Det var ju några fokusområden då i den här överenskommelsen, och bland annat klimatet. Det hörde vi Per Bolund, här språkrör för Miljöpartiet, prata mycket om, att han var väldigt besviken på det här. Anders Lindberg, håller du med Per Bolund? Ja, nej, men det är ju en helt horribel skifte som sker i det här. Att man ju då beskattar och man drar ner på möjligheten att ha vindkraft i syfte att finansiera kärnkraft som ska ge elektricitet om 10-15 år. Alla vet att det är folks räkning i höst, folks räkning i vår, folks räkning nästa höst som för väldigt många människor nu håller på att haverera hela ekonomin som de har. Och då drar man ner på det som tar kort tid att bygga för att satsa på kärnkraft längre fram. Bara för att ta ett exempel. Men vad du har här, tror jag, och det är viktigt att förstå att det här är en helhet. Du plockar bort de sakerna som har varit så här, fokusområden för Sverige. Du plockar bort den humanitära flyktingpolitiken. Du plockar bort idén om att vi ska hjälpa andra länder. Hjälpa på plats, som man ju i den sverigedemokratiska retoriken säger att man ska göra. Man tar bort den här stora klimatsatsningen som vi har gjort.
stort. Och det här är ju saker och ting som präglat bilden av Sverige i omvärlden. Och jag tror inte vi förstår riktigt, nu som sagt, jag vet inte vad som genomförs av detta, men jag tror inte vi förstår riktigt hur mycket detta kommer att ändra bilden av vad vi är för land i omvärlden. Vad säger du om det, Alice Theodorescu? Jag säger att den bilden redan är förändrad, och det är verkligheten som har förändrat den bilden. Att det skjuts i Sverige mer än i resten av Europa, att vi har problem med gängkriminella, att det är inte världens tryggaste land längre. Det är det som påverkar bilden, och jag tycker man kan snarare jämföra det vid att vi befinner oss i ett läge där vi behöver göra en grundlig renovering av fastigheten Sverige, och där den här självbilden sedan länge inte är i samklang med verkligheten. Vi kan inte ha en energiförsörjning som är på den nivå vi har idag, samtidigt som vi avser att elektrifiera samhället. Det går helt enkelt inte ihop. Vi kan inte vara beroende av energislag som är beroende av väder. Vi måste ha ett tryggare energisystem som är billigt och funktionellt och effektivt. Och det är det jag menar, att nu får den här regeringen det väldigt svåra uppdraget. Det här kommer inte bli någon dans på rosor under den här mandatperioden. Det kommer bli svårt, och innan jag kommer lämna Men det är många grundläggande områden som behöver göras om i grunden. Det är mycket som måste göras om i grunden, men bara snabbt nu här. Var det någonting som ni saknade i det här avtalet, tidigare avtalet, Anders Lindberg? Ja, så jag saknar ju utrikesförsvars- och säkerhetspolitik. Vi står inför den största utrikespolitiska kris vi har gjort mycket länge. Och det ingår inte i avtalet. Mm. Och det är ju naturligtvis för att Sverigedemokraternas relation till Putin och relation till liksom Ryssland ställer till problem för Moderaterna. Och Moderaterna vill inte ha dem med. Det får vara en kort kommentar bara. Nej, men jag saknar också det. Å andra sidan så hamnar det utanför avtalet, vilket möjliggör för breda överenskommelser i riksdagen. Ja, och det är jättebra. Därför det är behövs. Jättebra. För Sverigedemokraterna ska inte in i den politiken. Det behövs en axel mellan S och M och regeringen då i de delarna. Tack så jättemycket för att ni kom hit båda två. Intressanta tankar från er båda. Vi går vidare nu i vår sändning, och vi ska bara lyssna lite kort på Nooshi Dadgostar som sa så här om hennes kritik mot det här avtalet. Ja, du lägger stor vikt vid att det här avtalet har skrivits på ett slott. Varför gör du det? Det visar på hur liten verklighetsförankring den här regeringen har. Medan många Sveriges familjer är oroliga för de höga elräkningarna, för sina höga boendekostnader, så samlas de på ett slott och kommer överens om att personer som äger stora konsultbyråer eller mycket aktier ska få skattelättnader i det här läget. För mig handlar det om en krispolitik som nu måste införas, och Sveriges familjer måste kunna veta att de kan betala sina räkningar och att vi inte får se stora uppsägningar nu bara om några månader i vård, skola och omsorg. Om man inte lägger om politiken nu så kan det bli stor kris framöver. Vilket enskilt politiskt förslag skulle du säga att du är mest oroad för att den här regeringen genomför? Det är väl det som inte finns i detta avtal. Hur ska vi se till att de som får svåra diagnoser idag snabbare ska komma till sjukhusen och få sin operation? Det här visar ju på motsatsen. Hur ska de som har garantipension och sjukersättning nu då kunna betala sina räkningar? Det står inte ett ord om detta. Alltså att man struntar nästan helt alternativt, begraver allting som handlar om förbättringar för vanliga människor och för Sveriges familjer i utredningar som aldrig kommer bli av. Däremot är väldigt detaljerad kring exakt vilken slags moral vi svenskar ska ha eller hur mycket man ska sänka skatten för väldigt rika. Det är väldigt tydligt i avtalet, så det visar ju på prioriteringarna. Partiledaren för Vänsterpartiet där, Elisabeth Malmerstein, har kommit in här i studion igen. Ja, hon tillhör ju oppositionen då. Vad tror du att oppositionen kommer inrikta sig på det närmaste året vad det gäller sakpolitik? Olika från de olika partierna såklart, men väldigt generellt. Jag tror att Socialdemokraterna och även Vänsterpartiet snarare vill få till en tydligare vänster-höger-konflikt. Det har ju varit en ambition från de partierna länge, och därmed inte ta konflikt, i alla fall inte Socialdemokraterna, så mycket kring brottsligheten och migrationen. Så visst finns det förslag i det här tidavtalet som de kommer opponera emot förstås, som de tycker är för långtgående. Men jag tror inte att det är där de vill ha den stora konflikten, utan det tror jag snarare handlar om att säga att den här regeringen försämrar för de
för de utsatta, att man sänker skatter istället för att satsa på välfärd. Alltså klassiskt vänster-höger i ekonomisk politik, kort sagt. Vi får väl se. Sen från Miljöpartiet och Centerpartiet och framförallt Miljöpartiet så har ju de själva utsett sig till motståndsrörelse mot den här regeringen. Och då handlar det ju om både förstås deras viktigaste fråga, miljö och klimat, men också när det gäller alltså migrationen och så vidare. Och de förändringar den här regeringen vill göra, det paradigmskifte som den här regeringen har utmålat ska äga rum nu, i, framförallt i migrations- och integrationspolitiken. Mm. Om vi blickar lite framåt nu då, imorgon så kommer Ulf Kristersson att presentera sin regeringsförklaring som han sa här på presskonferensen inte riktigt var färdigt, det verkar vara lite grann kvar. Och han ska även presentera sina ministrar i den nya regeringen. Hur lätt eller svårt tror du det har varit för Ulf Kristersson att få ihop sitt lag? Jag skulle säga att det där har varit en mindre dragkamp än själva det här Tidöavtalet. Och det handlar ju om att det är de tre partierna som ska ingå i regeringen som har förhandlat ministerposterna. Och det är ganska givet vad de små partierna, vilka poster de främst vill lägga vantarna på förstås. Då ska ju då kopplas till de frågor som är viktigast för de partierna. Sen skulle jag inte bli förvånad om det slutar med att Kristdemokraterna får någon post eller möjligen ett par poster mer än Liberalerna. Och det beror ju inte bara på att Kristdemokraterna är större utan också på att Moderaterna och Kristdemokraterna har hela tiden sagt att det är de två partierna som ska bilda regering. De ska utgöra kärnan i den nya regeringen. Så det är ju fullt möjligt att Kristdemokraterna får en något bättre utdelning än Liberalerna. Och sen skulle jag vilja lägga till det också när det gäller regeringsförklaringen. Det jag kommer att lyssna efter där, det är hur den förhåller sig till Tidöavtalet. För det är ju trots allt så att det är mycket som regeringen ägnar sig åt som inte finns med i det här samarbetet. Flera politiska områden, inte minst då som vi har pratat om här under dagen, alltså utrikespolitiken och det oerhört allvarliga säkerhetspolitiska läge som vi har just nu. Och förstås då den ekonomiska situationen. Och sen då efter imorgon så får vi ytterligare vänta en stund, för budgeten ska ju läggas då inom 3 veckor från dess att regeringen har tillträtt, det vill säga från och med imorgon. Och där kanske man inte ser allt vad den här koalitionen vill genomföra framöver. För det är ju bara några veckor tills man ska lägga fram den budgeten då. Ja, jag är helt övertygad om att de har förhandlat den parallellt med de andra förhandlingarna förstås. Men det är klart att allt som regeringen vill göra kommer inte i en första budget. De har många budgetar att komma överens om framåt, och det blir ju också väldigt intressant framöver. Nu säger man att de här 4 partierna ska samarbeta, man har en budgetöverenskommelse som sträcker sig fram till 2026. Men vi vet ju också att Sverigedemokraterna har en potentiell möjlighet att utöva hård press på regeringen i och med att de bildar majoritet med Socialdemokraterna i alla utskott utom 3 och i kammaren. Så inför varje budgetförhandling så kan ju de ställa en hel del krav, och även andra tillfällen också. Så, och sen har vi då det som Kristersson betonar här, att det finns ju områden här där han söker samsyn över blockgränsen. Vi får se hur det går med det också. Vilka områden skulle det kunna vara? Utrikespolitiken, då nämnde han det. Utrikespolitiken, säkerhetspolitiken, sen nämnde ju Ebba Busch här tidigare landsbygdspolitiken och sjukvårdspolitiken. Sjukvården ingår ju i Tidöavtalet, så jag vet inte riktigt vad hon tänker sig där. Men sen är det ju också så, ska jag säga, att blir det en liksom djup ekonomisk kris, då kräver ju det av allt att döma ett samarbete över blockgränsen, precis som det gjorde under pandemin. Alltså att där kommer man behöva samarbeta i utskotten. Vi får se hur det blir med det. Vi följer såklart det. Jag tackar dig, Elisabeth Marmorstein, för att du har suttit med oss här idag. Ja, vi avrundar härifrån. En kort sammanfattning bara. Riksdagen har valt
idag moderatledaren Ulf Kristersson som Sveriges nya statsminister. Röstsiffrorna blev 176 mot 173. Kristersson fick stöd av Moderaterna, Kristdemokraterna, Liberalerna och Sverigedemokraterna. Socialdemokraterna, Miljöpartiet, Vänsterpartiet och Centerpartiet röstade nej. Kristersson är därmed Sveriges 35:e statsminister. Och imorgon, som vi nämnde, så får vi veta vilka ministrarna blir i Kristerssons regering. Det sänder vi direkt, såklart. Väl mött då, och på återseende.